Och välkommen tillbaka till finalen om Metal Gear Solid. På tiden! Yes, vi ska nu deaktivera Metal Gear och vinna spelet. Yay! Ingenting kan possibly gå fel! Jag får inte om inte vi dör på Fox där innan dess. Ja, precis när man ska stoppa in nyckeln i datorn bara... Jobbigt läge. Faktiskt. Jag gillar verkligen, varför injicerar de ens med ett virus till att börja med? Är inte det en dum idé egentligen med tanke på att jag håller på att rädda världen? Vi kommer få reda mer om det. Ja, det säger du alltid. Någonting säger att det kommer en väldigt stor exposition dump väldigt snart. Nähä. Mina powers of det är perception. liksom, det är nu alla plot twister ska komma. Har du inte märkt det? Det är nu allting kommer. Det är nu vi egentligen avslöjar att vårt namn egentligen inte är Snake. Det är James Bond. Det skulle vara ganska bra. Peanut butter jelly. Oh no! The most dangerous of all agents. Han är den egentliga herren över Foxhound. Yay. Japp. För att de inte hade aktiverat en dumbass. Nej, du aktiverar en dumbass. Thank you, Snake. Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear now. Master, what's going on? You found the key, and even activated the warhead for us too. I really must express my gratitude. Sorry to have involved you in that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Then Ocelot accidentally killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device, and we were all getting a little worried. Without the threat of a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when we decided you might prove useful, Snake. What? First, I thought we might get the information from you, Snake, so I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. Unfortunately, Octopus didn't survive the encounter, thanks to Fox Die. You mean you had this plan from the beginning, just to get me to input the detonation code? Huh? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine. To me, their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Ah, poor fool. Who are you anyway? I'll tell you Revolver everything you Ocelot. want to know. If you come where I am, that is. Where are you? Very close by. Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. Faktiskt. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. I didn't know because my codec link with Master was cut off. But Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. So who is it? Snake. Revolver Ocelot. Nej, jag menar... Me, Vulcan Raven! brother. Nej! Jin! Wow, vilken värdelös disguise. Faktiskt. How the... You've served your purpose. You may die now. För att inte Ska vi tala om att han har haft samma voice actor som Liquid hela tiden. Okej, vi stänger rummet och fyller med gas. Så ja, vi sätter på oss gasmask. Men vi måste ta oss ut här också. Ring Masters! Atakan. Vi borde ringa Masters. Vi borde det. Snälla bro, kan du öppna dörren åt mig? You can't break it with an ordinary weapon. Nähä. Vi har... Open the security lock here.
I'll try. Just hold on for a minute. Fråga, vi har rocket launchers och C4. Vi borde bara spränga upp glaset. Nej, det är bulletproof. Men det är inte explosion proof. Det är bulletproof, tyst. Right! Så Masters var förrädaren all along! The plot Det var twist! därför han aldrig svarade på mig när Liquid crashade. Uppenbarligen. I hacked into security. Snake, I'm opening the door. Tack. Tack för att du öppnade dörren! Yay! Varför har han tagit av sig tröjan? Han kände sig lite varm. Han ville imitera hans stora hjälte Vulcan. Liquid! Snake! Did you like my sunglasses? You'd point a weapon at your own brother? Skjut honom. Disguise yourself as master. So I Skjut can honom. manipulate you more easily. And you performed quite well, I must say. Skjut honom. Although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. What the hell are you talking about? Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn, Snake. Skjut honom. Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed for you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech president and decoy octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us so they could retrieve Metal Gear undamaged, along with the bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox dye. Fox die? It can't be. Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? They thought she was, but it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily. What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how, why. I wonder... Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. But I had no idea she was motivated by such petty revenge. We still don't know what changes she made to Fox Dye's program. Oh well, it doesn't matter. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine. Kan vi skjuta honom nu? But that woman is Aye. the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. Why's that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Arms Tech president and decoy octopus were killed by Fox Dye, but Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. Skjut honom! Virus's programming. Could be. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried either. After all, our genetic code is identical. So it's true. You and I are... Yes, twins. But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. What? Les enfants terribles. You're fine. You got all the old man's dominant genes. I got the flawed recessive genes. Everything was done so that you would be the greatest of his children. The only reason I exist is so they could create you. I was the favorite, huh? That's right. I'm just the leftovers of what they used to make you. Det förklarar varför du är blond. What it's like to know that you're garbage since the day you were born? But I'm the one Father chose. So that's why you're so obsessed with Big Boss. Some warped kind of love. Love? It's hate! He always told me I was inferior, and now I'll have my revenge! You should understand me, brother. You killed our father with your own hands! You stole my chance for revenge! Och du klagar på Naomi vill ha bara hämnd. Now I'll finish Yes. the work that father began. I will surpass him! I will destroy him! You're Hur? just like Naomi. För han vill vara bättre än Big Boss. Däremot raderar han från historia. Så, skjut honom nu! Nej, vi låter bli.
Varför sköt vi inte honom? Hur ska vi kunna ha en bossfight utan det? Nisan! It's time to duel! Wow, vilken majestätisk dual disk. Är du redo att levisera min Dragon Deck? Alltså, Yu-Gi-Oh borde ha Yu-Gi-Oh avsnittet mechas. Ja, jag tror att de har det. Of course they do. Jag vet att det finns mecha-motorcyklar. I vilket fall, nu är det bossfight mot Metal Gear Rex. Den här banan finns i Brawl. I Super Smash Bros. Brawl finns den banan baserad på just där. Det är väl inte här, det är väl utanför. Ja, men när väggen går sönder får man få se Metal Gear Rex. Man får se lite andra Metal Gears från senare spel också. Ja. That robot is not silly at all. Det ser ut som en jättestor groda. Rabbit. Så hur har du tänkt att besegra Snake i den där? Skjuta på oss. Otacon, har du något tips? Snake, Rex's armor is impregnable. You can't do any damage with the weapons you've got. Rex uses the latest advances in compound armor. The only way you can pierce it is with a high-performance heat round. So what do I do? Rex's pilot seat operates exactly like a VR system. It's got multiple sensors connected to a high-tech interface used for the controls. It's completely self-enclosed and shut off from the outside environment. He's not using his naked eyes? That's right. So if you could somehow destroy the sensors... Chaff? That round plate on Rex's left arm? Yeah, that thing that looks like a shield. That's a radome. If you can destroy that thing, it won't be able to use its electronic equipment. So he'll be blinded. Yeah, try to hit that radome with a Stinger missile. So that will stop it? No. Rex was designed so it can be controlled manually, too. Oh, great. The part that looks like a beak is where the pilot seat is. In an emergency, it'll open up. Rex's armor is perfect. You can't destroy it. You told me that already. But the interior is a different story. I get it. First I destroy the radome. That will force him to open up the pilot's seat. Right. If you can shoot a Stinger missile into the cockpit, you'll destroy the computer control system. You intentionally designed it with a weak point? It's not a weak point. I like to think of it as a character flaw. Things aren't complete without some type of character flaw, don't you think? I guess so. I owe you one, Otacon. Så nu ska vi träffa Metal Gear på dens character flaw. Weak point. Så och precis som de sa, vi ska skjuta en stinger på den där skölden där uppe. Nu tyvärr kan jag inte sikta på den för den är inte riktigt aktiverad än. Nu är den igång. Lord. Det här var den sämsta domedags... Det här var den sämsta domedagsroboten ever. I alla fall, Metal Gear fighten. Vi ska skjuta skölden. Den gillar att skjuta kulsprutan. Och då skjuter den missiler. Chaff funkar för att missilerna är lite målsökande. Så genom att använda chaff så kan du stoppa deras målsökhet. Annars är det rekommenderat att försök att hålla det relativt nära Metal Gear, men inte så att den trampar på dig. Jag tycker bara att det är skoj som sagt att han designar Doomsday Weapon med en svaghet. En character flaw. Det är fucking dumt. Han har också laser. Det är nog den farligaste attacken. För den gör mest skada och ganska svår att dodga. Så att, var försiktig. Ge honom credit. Åtminstone försöker han inte nuka dig. Det är väl lite dumt att nuka samma rum som han själv är i. Han vill bygga in sig själv. Han sa att Bulletproof Glass inte gick att slå igenom. Och han vill bygga Outer Haven i Alaska. Jag tror inte hans intelligensnivå är så hög. Han har ju också de pissiga generna i familjen. Fuck! Det var The Doomsday Laser. Yes, det är hans farligaste attack. En bra idé kan också hålla det nära väggarna. För missilerna åker in i väggen då i så fall. Roll. Ska se om vi kan träffa den. Kan vi träffa den? Boom! En pixel kvar. Vad irriterande. Jag gillar att vänta efter den och skjuta missil innan jag skjuter på skölden. Sådär ja! Nu det var faktiskt ganska skillat faktiskt, ska jag erkänna. Skills. Pissig robot är pissig. Och det här skulle ta över världen, det här vapnet. Yes. Sämsta domedagsvapnet ever.
Varför ryter den? Varför ryter roboten? Holy crap! Grey Fox. Det är ninja! Grey Fox. The name from long ago. It sounds better than Deep Throat. So it is you. You look terrible, Snake. Det är han som har gett oss tips hela tiden. Ja. Nej, det är lugnt. Jag har tränat min Street Fighter. Du kan inte ta mig. Fox, why? What do you want from me? I am a prisoner of death. Only you can free me. Fox, stay out of this. What about Naomi? She's hell-bent on taking revenge for you. Naomi. You're the only one who can stop her. No, I can't. Why? Because I'm the one who killed her parents. I was young then, and couldn't bring myself to kill her too. I felt so bad that I decided to take her with me. I raised her like she was my own blood to soothe my guilty conscience. Even now Yes. she thinks of me as her brother. Fox. From the outside, we might have seemed like a happy brother and sister, but every time I looked at her, I saw her parents' eyes staring back at me. War is bad! Ska vi verkligen ha den här dialogen just nu medan vi har mecka som skjuter på oss? Uppenbarligen. Nej, det är lugnt. Han siktar som en stormtrooper. Here's a final present from Deep Throat. I'll stop it from moving. Jag hajar inte varför den fokuserar på den där lådan där. För det är bara ammo. Det är hans sista gåva. Ammo. Jag trodde det skulle vara typ så här supervapen eller något, men det är det inte. Wow, du suger helt plötsligt. In the Middle East, we don't hunt foxes, we hunt jackals. Instead of foxhounds, we use royal harriers. Fox. How strong is that exoskeleton of yours? Snake, are you just going to sit by and watch him die? Cornered fox is more dangerous than a jackal. Destroyed the radome. Impressive! You are indeed worthy of the code name Fox, but now you're finished! No! Fire the stinger! Fox, can you really shoot? You'll kill him too! Now! In front of you! I can finally Can't do it. Varje gång man trycker på skjutknappen så hör man det. I was taken from the battle. Varför kan vi inte skjuta? Alive, nor truly Snake kan inte skjuta Grey Fox. Can't do it. shadow in a world of light. But soon it will finally end. Nej, vi är sämst. Varför sköt vi inte? We're not tools of the government or anyone Jo, else. det är ni. Jo. Fighting was the only thing I was good at. But at least I always fought for what I believed in. Snake, farewell. Kricke, visste du att krig var dåligt? Berätta mer. Varför skriker den? För att... Alltså jag slår vad om Otacon installerar typ en Godzilla-vrål i den bara för att han är så stor nörd. Man. He prayed for death, and it found him. You see, you can't protect anyone, not even yourself. Die! Och nu kommer round 2. Och han slåss tekniskt sett på samma sätt. Den enda skillnaden nu är att vi ska skjuta i cockpiten. Au. Du vet, jag ser ett annat stort problem med den här roboten.
Nu, Radar-domen till att börja med har ett stort flå. Och nu har den öppnat upp sig och inte går att stänga igen. Just det, vad det är ju, vet du, Oticon sa. Det är dens character flaw. Det är skitdåligt! Han kan inte se via sina computer screens längre, så att han måste se manuellt. Så varför använder du inte typ ett fönster? Jag ska säga så här, den här fighten är lite jobbigare bara på grund av att cockpiten är jobbigare att träffa än Raydomen, för att han rör sig mycket mer. Varför hade de inte bara ett fönster på den? Skjuta igenom fönstret. Men det kunde ha gjort av det där super bulletproof glass som ingenting kan stoppa. Ja. Tekniskt sett så lyckas vi ju inte förstöra Raydomen förrän Grey Fox hjälpt oss. Men fortfarande. Yes. Och han behövde ha en laser för det typ. Ja, men jag skulle vara det vapnet. Kunde inte Reprof gett mig i lasert? Ja, det hade varit kul, men nej, istället så såg jag den låta med ammo. Va? Jag råkade använda stun. Stun grenades är de bästa grenades. Det går faktiskt att använda stun grenades för att få Liquid att tappa bort dig. Igen! Bulletproof glass! Hjälper inte mot stun grenades. Uppenbarligen inte. För det är flashbangs. Man får fortfarande ont i ögonen. Fast det jobbiga är att när han tappar bort dig så står han bara still och då kan vi inte skjuta cockpiten. Lol. Jag vet att det finns. Jag borde titta runt, men varför ska jag göra det? Yay. Här borta. Jag vill också punktera ut, det här var rummet som vi inte kunde se radarn tidigare, men vi kan se radarn så länge jag inte chaps på. Har det harmonious frequencies försvunnit? Uppenbarligen. Vad är en harmonious frequency? Kan vi... vi träffar! Coolt. Tjena Liquid! In jag skjuter en till. Hur kan han ens överleva en? Vill du veta en sak? Jag har slutat ifrågasätta hur deras soak rolls fungerar. Liquid, du har inte min trenchcoat längre, du kan inte soaka lethal. Jo, jag har den här meriten som gör att jag kan soaka lethal. Jävla midmaxer. Va? Fortitude? Ja, alla i det här spelet har Fortitude 5. Förutom Snake. Han måste ha body armor. Jag tycker han kan tanka missiler ganska bra. Det är sant, han har också... Varför är alla Fortitude? För vi är elitsoldater. Ja, och just det. Och just det, krig är dålig. Soldater är hjältar. Och vi slåss för det vi tror på. Men Snake, han är bara en pan. Nej. Just det, Snake är bara en pawn, men inte Liquid. Liquid är den riktiga hjälten. Nyckeln. Han vill bara starta tredje världskriget typ, men han är hjälten. Han gör det för soldaternas skull. Ja, han och Sean Darcy borde teama ihop. Och han gör det för att han hatar Bingos. Ja, för någon anledning. För att han sa att han var garbage sen han men du kanske borde inte lyssna på honom. Nåväl, nu borde vi få godis. Ja, men antar han väl dålig uppväxt. Ja. Yay. Och nu dog Liquid! Way! Var på fucking tiden! Du misstänker att dina Fortitude roll, Liquid! Det här spelet är inte roligt längre. Au. Uff. Right. Ska vi ringa Masters? Ja, vi har stoppat Metal Gear. Nej. Shit, det måste vara Gud som kommer emot oss för att säga hej. Nej, fan. Är det den jag tror det är? Ja. Fan, du är värre än kackelacka. Jag spenderar willpower på rerolls, motherfucker. Jag har sett typ 9 willpower bara för att kunna göra rerolls hela tiden. Ja. Hej. Liquid, you're still alive. I won't För någon anledning. as long as you still live. Too bad. What? It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I'm
done fighting. Fighting? What are you really after? A world where warriors like us are honored as we once were, as we should be. That was Big Boss's fantasy. It was I'm head bobbing. when he was young, during the Cold War. The world needed men like us. We were valued then. We were desired. För nu för tiden slåss vi inte. Vi är jättefredsamma nu 2015. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. War has Losing changed. our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do. After I launch this weapon and get our $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor back to this world gone soft. Conflict will breed conflict. New hatreds will arise. Then we'll steadily expand our sphere of influence. But as long as there are people, there will always be war. The problem is balance. Father knew what type of a balance was best. Is that the only reason? Isn't it reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie. So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Well, You kick your ass. you then. You enjoy all the killing. That's why. What? Are you denying it? Haven't you already killed most of my comrades? That was... I watched your face when you did it. Han pratar om dig, spelaren, just nu. With the joy of battle. You're wrong. There's a killer inside you. You don't have to deny it. We were created to be that way. Wow, vi som gamers var skapade för att döda folk, Ricke. Mhm. Det är därför jag gömmer mig under din soffa just nu. Les enfants terribles. The terrible children. That's what the project was called. It started in the 1970s. To artificially create the most powerful soldier possible. The Cause to troll your ass. was the man known then as the greatest living soldier in the world. Big Boss. But father Och det här läste inte jag om för att... already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method. They fertilized an egg with one of father's cells and then let it divide into 8 clone babies. Then they transferred the clones to someone's uterus and later intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Holy damn. Tuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. We were accomplices in murder before the day we were even Vad har hänt med min tröja? Liquid till när vi är barbröstade. fertilized eggs with exactly the same DNA. But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed. To create you. I got all of the recessive genes. Vi vet, du har sagt det en gång. Everything from me before I was even born. Det är därför han har en stor grudge mot oss. You Oh. and I aren't his only children. What? The genome soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. Du menar de där soldaterna som inte kan se 5 meter ifrån sig själva? Bästa soldaterna ever. The mysteries of humanity were laid bare. Hur du skapar folk som är blinda. Thanks to father's DNA. Ah, crap, du tar fram dia-bilderna. Find more than 60 soldiers Det här ser så jävla fult ut. Ser du hur pixelerat det är? thinking Mhm. to the Det är som att titta på ett gamla TV4. genes were transplanted into the members of the next generation. Liquid, du kan stoppa undan projektorn nu. Jag tycker bara synd om de stackars forskarna som fick låna sitt footage där. Bara, egentligen vad jag gör är liksom... Jag försöker hitta vaccin för rädda människor. Nej! Du skapar supersoldater! Var mind för alltid för det. The genome soldiers. The Genome Soldiers! They are our brothers, created artificially through the alignment of nucleotides to mimic our father's genes.
They too are the product of numerous sacrifices. Sacrifices? Human experiments. Fram med projektorn igen. 1991. Jag vet. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. Gjorde de? The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Ha! Everyone knows that the Gulf War syndrome was caused by exposure to depleted uranium used in the anti-tank rounds. Exakt. That was just a cover story issued. Nej, det var det inte. First they tried to say Liquid drar shit out of his ass. then chemical, biological weapons. The poison gas detection Det är djup story writing. Shh. they were all just a cover-up of the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes, they too are our brothers and sisters. Jag tror Stor att det här är familj. Genome soldiers. Jag tror att det här är väldigt offensivt till väldigt många människor. Faktiskt. Says Men det är lugnt, det är Hideo Kojima. they're a complete... He do Hideo- what they want. We Ja, are Hideo Kojima, dra ditt huvud ur arslet och kanske inte ta riktiga konflikter. Hitta på konflikter istället. you ever heard of the asymmetry theory? Kan inte vi bara slåss nu? Favor asymmetry. Those species which Djup have gone writing. extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem. Signs of symmetry. So do I. As do you. That's right. We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know? Varför nämnde du det första? It increases the chance that their genes will be passed on to a new generation. Bara däggdjur gör det här. Relatives is a response to natural selection. It's called the selfish gene theory. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? You can't fight your genes. It's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I Debatterbart. follow what my genes tell me. And All then about I'm sex. going to go beyond. In order to break the curse of my heritage. And to do that, first, I will kill you.